Tjena och välkommen tillbaka till Grupp och Livs TV, där alltså andra avsnittet av veckoprogrammet Tankekvarten med Sexy TV. Och dagens avsnitt är den feministiska regeringen. Det är ju väldigt intressant och även lite suspekt att prata om. Men innan det så vill jag uppmana er att prenumerera på kanalen och sätta notis på klockan, så att ni får notiser när det kommer nya videos, och även inte glömma att kolla in Svexit TV. Och så. Hallå där, nu kör vi. Hej på dig. Jag tänker, jag tror att den feministiska regeringen, jag vet inte, alltså när man hör det namnet så tänker jag på de här fem kvinnorna som ingår eller har ingått i regeringen, som har slöja på sig, och att det här är den feministiska regeringen. Men många vet, men många vågar inte säga det heller, att slöjan är ju inte särskilt baserad på frihet, utan det är ju ett förtryck. Och ändå så står de där som om de sätts emot religionen och slöjan när de tar på sig den och kallar det för feministiskt, när man vet att kvinnan inte har samma rättigheter i islam. Ändå så blommar de upp det här som om det skulle vara det mest självklara på hela jorden. Men så jag tror att de använder det för att man ska lita på regeringen som feministiskt, för det är väldigt populärt att vara feminist i dagens Sverige framförallt. Ja, jag tror ju att ordet feministisk eller feminism eller vad det nu är, det är ungefär ett lika felvinklat ord som de använder ordet rasism. Använder man det och säger att man är feminism och att man är emot till exempel då rasism, då är man på rätt motorväg. Jag skulle hellre vilja säga att vi har en antifeministisk regering, om man nu går in och ser innebörden av ordet feminism. Jag vet inte vad du tycker. Jo, alltså jag håller med dig, för att det är ju, de gör ju, alltså för det första är ju feminismen ett begrepp som är taget, stulet från extremister och även regeringen då, som påstår att de står upp för kvinnor och så vidare. Om man ska dra det lite så här för att prata jämställdhet, inte för att jag tror att det var det som hände, men hon 12-åriga flickan som blev skjuten då. Nu var det ingen feministisk fråga, men där kan de då, eftersom de tjatar om feminism hela tiden, kunde lika gärna stå på Sergels torg och stå upp för den tjejen, eftersom hon var tjej och hon blev skjuten. För de kan ju dra det så långt, så att de använder, jag tror det är bara floskler för att få känna sig trygga i att folk röstar på dem. Men titta på det här när regeringen åkte till, jag vet inte vilket land i Mellanöstern, när alla svenska ministrar klädde sig i slöja. Ja, det kallade de då feministisk regering. Ja. Och då helt plötsligt så säger de med det att vi ska ta seden dit vi kommer. Det stämmer ju heller inte riktigt ihop med vad regeringen gör och säger i Sverige. Men sen har vi då Donald Trump och Melanie Trump. De åkte till samma land. Och då kommer Melanie Trump i fina designerkläder, klädd precis som hon är, och ser ut som en vacker, fin, feministisk kvinna. Men då slår man på henne, för att då är hon feministisk i fel sida av världen. Så det finns ingen balans i vad de säger, vad de menar och vad de egentligen tror. Jag vet inte. Det är konstigt allt. De säger en sak och gör en annan. Ja, och sen passar de ju på, som Melanie Trump är en Trump-familj, så passar de på att gnälla på henne också, för alla feminister och vänsterkanten gnäller ju på Trump för att han är så jävla hemsk. Men om de faktiskt satt sig in i vad Trump gör och har gjort hittills, så kanske de ska
tänker jag. Men man kan inte ta honom i tången ens en gång. Så att, för att han är så äcklig och klassiska locker room talk och den där grejen. Som, men det är ju massmedia som har vinklat hans sätt att uttrycka sig. Och han är bara rakt på sak för att få saker till gjorda. Så är det inte. Men jag reagerar ju på, för jag skrev via Globalist TV på Twitter och till Strandhäll angående det här med ja, den här bönen då. När kvinnorna i islam inte får delta i bönen i Ronneby, Brunnspark där. Alltså, inte ens då kan feministerna stå upp för att kvinnorna inte får delta i bönen. Det är sånt hyckleri. Ja. Jag bara, de ska delta, men grejen, jag vill inte ens att de ska ha en bön på allmän plats i Ronneby i Sverige överhuvudtaget. Nej, det är ju en självklarhet. Det ska ju vara helt olagligt. Men de här bilderna som lades ut då, när man ser då en kvinna i ett helt tält som står bakom och inte får komma in. Vad är feminismen då? Varför gör inte alla feministiska tidningar ett totalt uppror emot det här kvinnoföraktet, vilket det faktiskt är? Då är det knäpptyst. Mm. Men då kommer vi till deras självutnämnda rasistkort om de skulle kritisera islam, eftersom enligt dem så är islam en hudfärg. Så det blir bara fel, för eftersom de väljer att hålla, alltså dels hålla tyst, men om de ska yppa någonting om att det är fel att kvinnan inte får delta i den här barnen, då trampar de i klaveret och de går in på okänd mark där de inte har med att göra och peta i religionen, för det är så oj oj, vi får inte kritisera, för då kommer rasistkortet på dem också. Så att ja, men antingen är man ju feminist eller så är man inte feminist. Mm. Om man nu går ut och kampanjar för det. Och då får man ju liksom klampa ibland på spikmattor om man nu står för det man tror på. Men det gör de ju inte, utan de är ju bara feminister när det passar. Ja, exakt. Och det är ju som du säger, det är ett hyckleri utan dess like. Och jag folk kommer ju klassa både dig och mig som islamofober nu när vi sitter och pratar så här. Men det är ju inte det som är poängen, utan poängen, för då flyttar de fokus också. Så nu talar jag om det för dem innan de öppnar käften, om de lyssnar på det här. Grejen är att jag vill få bort förtrycket, och jag vill att kvinnan ska höjas i samhället jämställt. Och är det så att det förekommer icke-jämställt i islam, då vill jag gärna påpeka det. Och skulle det förekomma i familjen Larsson på trean här på gatan, att det, kvinnan är sämre i den familjen, då vill jag gärna påpeka det också. Det är där jag vill få bort orättvisningen mellan män och kvinnor. Så enkelt är det. Det har ingenting med att jag kritiserar islam. Islam råkar vara den religionen som har skillnad mellan män och kvinnor. Då vill jag gärna säga ifrån. Det har ingenting med att jag inte gillar religionen. Den är jävligt knepig. Det kan jag stå för. Men jag måste ju få belysa att jag tycker att det är orättvist. För varför ska vi kämpa med feminism och mot orättvisorna om vi inte får påpeka det på alla punkter? För annars kommer inte orättvisorna försvinna. Det är lite också fråga någon, vad tycker du att feminism är? Så får du olika svar av olika personer. Så det är också en väldigt svävande sak. Ja, du har säkert vad du tycker är feminism. Jag har vad jag tycker är feminism. Och sen har vi då regeringen Löfven. De tycker det är feminism att kvinnorna inte får vara med i samhället längre. Det är ju deras sätt att utveckla feminism. Att kvinnorna får stå åt sidan. Vi har ju faktiskt dragit tillbaka Sverige över 100 år. Med det som regeringen nu håller på med. Och vi har ju då ganska många kvinnor i regeringen. Och hon är väl jämställdhets någonting nu, den här Strandhäll som du tog upp till exempel. Varför var inte hon med hela sitt gäng nere i den här Ronneby till exempel och säger att det här tillåter inte vi i ett jämställt land? Okej, ni har fått tillstånd och ha eran grej där i parken. Det måste jag respektera, men då ska även kvinnorna få komma in.
Annars så kommer jag se till att det här tillståndet drivs. Då har man ju faktiskt gjort någonting för kvinnorna och för den kvinnliga saken, den feministiska saken. Men här var det knäpptyst istället. Mm. Men då får man ju inte glömma att Strandhäll är ju sosse. Och då blir det väldigt svårt för en sosse att säga sånt. Dessutom Barcelona-avtalet 95 och Global Compact 2018. I det avtalet står att man inte får kritisera religion eller invandring. Så att, men om jag frågar dig till exempel, vad tycker du är en, eller vad tycker du är feminism? Om jag får ställa den frågan till dig. Feminism för mig är ju att man inte ser skillnad på män och kvinnor beroende på kön, utan och att alla är unika på sitt sätt. Och jag tycker inte om kvotering in i bolagsstyrelse eller sånt. För kvoterar man in någon bara på grund av ett kön, då förnedrar man ju det på ett sätt också. Och dessutom så bolaget kanske inte får in den bästa i bolaget, och då kan det bli fel i företaget också. Därför så är det viktigt att ta rätt person på rätt plats. Och kvinnor är omhändertagande och gillar att jobba med vård och sånt, och män arbetar mer. Men det har blivit mer och mer till exempel att kvinnor kommer in på bygg- och målerifirmor och sånt, vilket är kul att se. Och där spelar det ingen roll, men det viktiga är att den som är bäst för jobbet ska ju ha jobbet oavsett kön. Men är det mannen som får det, då har ju den kvalifikationen. Det är inte för att han är man, utan det är för att han kanske har på med utbildat sig ett par år mer och jobbat ett antal år mer. Kvinnor kanske kommer in senare för att upptäckt intresset av det. Jag vet inte, men det beror på situation. Det är ju också det att när man pratar om feminism och allting ska vara lika. Men det är ju faktiskt så att män och kvinnor är ju inte lika. Jag menar, kvinnor kan föda barn. Jag menar, vilken fantastisk grej det är. Alltså, det är det mest otroliga som finns. Det är tack vare det som vi lever. Män kan inte föda barn. Men vi är födda då kanske starkare. Då säger jag inte starkare psykiskt, utan starkare fysiskt. Då får vi göra mer fysiska arbeten. Men det är ju inte att vi är emot kvinnorna för att vi bär veden och de bär barnet. Utan för mig, jag tycker feminism, det är precis som du säger, det är ju någonting som verkligen är allas lika värde. Vi har våran fördel som män, de har sin som kvinnor. Men när Sverige som regering går in och säger att det här är världens första feministiska regering, då sidasätter man ju 50% av befolkningen. Mm. Ja. Vi män har alltså ingen regering. Så tekniskt sett så står vi utan regering, och det är ju ganska skönt i och för sig. Mm. Men alla män, vi är regeringslösa. Vi har ingen som står upp för oss. För att vi, om man nu tar ordagrant, har blivit åsidosatt ifrån hela samhället. Vi har en feministisk regering. En man kan ju inte bli kan ju vara feminist, men han kan ju inte bli kvinna, om vi säger så. Nej. Om man nu drar det lite brett. Mm. Men vad jag hade jag varit statsminister, nu är inte han kanske världens smartaste. Då har ju inte jag gått och sagt att vi har världens första feministiska regering, utan jag har gått in och sagt det att vi ska ha världens första jämställdiga regering. Män och kvinnor ska behandlas lika. Mm. Men det gör man ju inte, utan här åsidosätter man ju att det är bara kvinnorna som ska ha ett värde i samhället. Männen, ni ska hålla käften. Mm. Och då har man ju gått åt fel håll, för då försöker man ju inte göra män och kvinnor jämbördes, utan då försöker man istället göra kvinnorna till någonting speciellt. Mm. Och det är så sinnessjukt så att det går inte ens att förstå. Nej, men alltså det blir ju samtidigt så om de nu tycker att männen har tagit förarsätet i så många år, så kan de väl kanske bromsa männens utveckling och ta inspiration hur pass mycket kvinnan ska vara jämställd för att hamna på 50-50 och sen köra tillsammans resten av evigheten, istället för att gnälla på mannen att det är att den är en vit
man som har privilegium och så vidare. Jag tycker inte att det är så här. För ta till exempel en afton utanför McDonald's här för några veckor sedan, eller jag kommer inte ihåg, en månad sedan kanske. Då var det ett gäng arabkillar som stod utanför McDonald's, och en av killarna höll upp dörren och jag gick ut. Men då var det en negress som gick före mig, och hon sa tack, och han sa jag öppnar inte dörren för dig, fast han höll upp dörren. Och då vände hon som och blev liksom lack på honom, och jag vände också och lackade på honom. För istället för att bara stå där och gnälla, eller så bara jag öppnar inte dörren för dig, vilket han gjorde, men poängen är att han skulle bara jävla otrevlig helt enkelt. Då tände jag på alla cylindrar också. Bara, vad så jävla onödigt. Var en gentleman och håll upp dörren för tjejen liksom. Istället för att hålla på och vara så där jävla kaxig. Så kom hans kompis och bara käfta också. Bara, men det är ju en idiot som har gjort fel. Sen ska man ju inte hålla på överdriva den här gentlemannagrejen. Att man ska öppna dörrar varenda gång och ta på sig hatten varje gång en kvinna går förbi. Men den här gentlemannamässiga, jag har alltid haft den saken i åtanke, att öppna dörrar för kvinnor eller för gamla människor eller ja. Men det där som jag upplevde där, och hon naturligtvis, alltså vissa saker man kan väl bara vara tyst. Ja, ja, precis. Men jag har ju också en annan grej som jag tänkte på. Jag har en kompis som är i en väldigt väldigt högteknologisk industri. Han bor i Bangkok, och vi satt och pratade om just det här innan jul och nyår. Jag var där, och då frågade jag honom det: varför har du inga kvinnor på höga positioner? Då säger han det, att den här industrin går så otroligt fort, så om jag har kvinnor och hon blir med barn till exempel, hon kan inte sitta hemma och hänga med i utvecklingen. Sen kommer hon tillbaks när hon har fött barn och allting. Då ligger hon 5 år efter allihopa. Man säger det funkar inte i våran industri. Och det betyder inte att han är kvinnofientlig, tvärtom. Utan han tar ju in då bara kompetens. Så om man ska göra till exempel som Sverige då, och som du säger kvotera in kvinnor, då tappar vi också kompetens. Och det är inte att kvinnorna har mindre kompetens. Den här killen sa också det, att när jag åker på semester en månad, så tar det mig 6 månader att komma ikapp allt som har hänt i utvecklingen som man då. Och därför, precis som du sa tidigare, det här med att kvotera in kvinnor och tvinga in saker, det är väldigt fel. Vad ska man göra? Jag tycker ju kompetens ska bestämma, inte kön. Och jag jobbar själv för ett företag där vi har kanske 80% kvinnor, 70-80, jag vet inte nu med coronagrejen. Men där har kvinnor företräde av den enda anledningen att företagsledningen tycker att kvinnorna jobbar bättre. Kisarna är helt jävla odugliga. Så här får alltså kvinnorna komma före. Men då är inte det här då en högteknologisk sak, utan de kan bli med barn, vara borta. Här är de borta väldigt kort tid, inte som i Sverige. Och komma tillbaks och fortfarande hänga med i verksamheten. Mm. Ja, men det där, man märker att... men bara för en feminist skulle reagera direkt det du sa om högteknologiskt företag, att det är fel ändå, att då ska man göra om hela företagets sätt att arbeta för att kvinnor ska få komma in, och det hjälper inte heller. Men det är också så här att nu kommer feministkortet, alltså du måste nästan ursäkta dig med att ta ett exempel där kvinnorna är 80% på ett företag, bara för att det finns sådana företag också. Men det gör ju det, men det ska man inte bara tala om varenda gång. Men du, när kvarten har gått jävligt fort nu, det är snart 20 minuter. Så ni som tittar, ni får räkna med att det kan bli 20 minuter ibland. Men tankekvarten, det är som en ram för det som programmet blir i längd. Ja, men vi avrundar väl. Ja, det var kul att du ringde, så hörs.
hörs vi igen. Ja, nästa vecka. Alltid kul att lufta lite idéer och lite tankar. Ja. Känns som att du får väl feministerna på det nu. Så. Vad sa du? Du får väl feministerna på det nu. Ja, förmodligen. Men det är ofta tjejer, så det är trevligt. Ja, ja, precis. Och ta det positiva. Ja. Ja, nej men vi hörs av. Ja, det gör vi. Ha det gott. Ha det.